Spansk polis har hittat över 120 gasbehållare i det hus som exploderade i Alcanar i onsdags. Nu misstänker polisen att fler dåd planerades i Barcelona där gasflaskorna skulle ha använts. Kvarlevarna av två personer har också hittats i huset. 12 personer är för tillfället misstänkta i utredningen kring torsdagens terrordåd. Och fortfarande pågår en intensiv jakt på den misstänkte föraren. Och Lisa Grenfors finns med oss nu från Barcelona. Lisa, vad vet man om vilka mål man hade tänkt då att utföra ytterligare terrordåd mot? Ja, polisen har ju gått ut och sagt att det rör sig om mål, ett eller flera mål i Barcelona. De har däremot inte gått in på detaljer, men vad spanska medier rapporterar så skulle det röra sig om flygplatsen och även kyrkan, den berömda kyrkan Sagrada Familia. Muslimer har hållit en manifestation där idag. Vad har det handlat om? Ja, det är några hundra muslimer som har demonstrerat och gått gatan ner här, La Rambla, och skanderat slagord om att islam är inte terrorism utan islam betyder fred. Och det här har de gjort med tanke på att det är en imam som eftersöks av polisen. En imam som ska ha radikaliserats i fängelse där han satt samtidigt med ett par män som dömdes för terrordåden i Madrid 2004. Tack så mycket, Lisa, direkt från Barcelona.